Och de båda konstnärerna är Agneta Fagerström Olsson, regi, och Peter Biro, manus. Det är en stor ära att få ta emot här Ingmar Bergman-priset, särskilt med tanke på att hans filmer alltid skrämde skiten ur mig när jag var liten. Jag har alltså alltid haft den här drömmen om att bli författare och att bli en, alltså bli respekterad för det jag gör, alltså för mitt skrivande. När jag såg mig stå där liksom i smoking framför spegeln, då såg jag liksom mig själv, vad jag hade blivit på något sätt. Alltså för första gången så såg jag en dröm som hade gått i uppfyllelse. Jag kommer ihåg när en god vän sa till mig, när han såg mig på Guldbaggegalan i den här smokingen, så sa han det att jag vet att den satt perfekt, men alltså det spelar ingen roll, Biro, alltså. Du kommer aldrig passa i en smoking. En smoking kommer alltid att sitta snett på dig, för du stinker underklass. Och det är det som är din gåva. Det var för tv-serien Hammarkullen som Peter Biro fick ta emot Ingmar Bergman-priset. Och det var också hans genombrott som manusförfattare. Född och uppvuxen i Lövgärdet utanför Göteborg, där han redan är en mycket bekant person för sina kröniker i Göteborgstidningen, som författare och som ena halvan i Bröderna Biro, där den andra heter Marcus. Pappa från Italien, mamma svensk. Nu har filmen Knockout snart premiär och en ny tv-serie ska börja sändas. Den lilla dagdrömmande förortskillen har fått sin revansch. Jag var rätt uppkäftig. Alltså jag var klassens minsta kille med klassens största käft och fick därför alltid stryk. Ibland välförtjänt, ibland inte. Jag kommer ihåg när jag var 8-9 år så skapade jag en egen värld liksom, där jag var alltings centrum. Om man säger så. Och varje morgon jag gick upp på morgonen innan jag skulle till skolan då, då hade jag i min fantasi hittat på en tv-serie som heter Peter Biros förbannade äventyr. Så varje morgon när jag gick upp så började liksom den här tv-serien. Och under hela dagen så pågick den. Och jag var huvudpersonen. Och då under dagen så kom jag ihåg då liksom att åh jävlar, jag är ju med den här serien som handlar om mig. Måste göra något, det måste hända något. Vad ska jag göra? Jag fick... Ja, man snattade lite eller bråkade med någon kompis eller för att få lite dramatik i det här, just det här avsnittet då. Och när jag gick och la mig så trallade jag signaturmelodin för mig själv. Sen var det slut och då gick folk och la sig och sen gick jag och la mig. Fick vara lite privat. Det är ju så sjukt så lite sant. Hela tiden måste ju det vanliga livet ändå ha pågått jämsides med den här filmen som du var i och det här läsandet. Hur såg det vanliga livet ut då? Ja, när mina klasskompisar var ute på fester. De fick sina första sexuella erfarenheter på något dass och kräktes för första gången efter för mycket sprit och sin första abort och sådär. Då satt jag i en jävla källare liksom och skrev. Jag bestämde mig egentligen, eller jag visste att jag skulle bli författare när jag var 13 år. För då, det var då jag såg En dåres svarstal av August Strindberg på tv. Och, hur kommer det sig att en 13-åring sätter sig och tittar på En dåres svarstal? Jag hade en ovana nämligen. Jag brukade alltid smita ut när mina föräldrar tittade på tv på kvällen när de hade sagt godnatt till mig. Då smet jag ut och gömde mig bakom soffan och tittade på vad de tittade på. Och den här gången var det då En dåres svarstal där... Gösta Ekman spelade August Strindberg och Bibi Andersson spelade Siri. Det är egentligen bara två scener jag minns. Den ena scenen är när de älskar på en soffa. Och den scenen drabbade mig med en oerhörd kraft. Varför då? Därför att ja, det bubblade. Man var ju 13 år, det bubblade i generna på henne. Man var i puberteten, hormonerna liksom rasade runt i kroppen på henne. Och den där, vad kan jag säga, att det öppnade en dörr in till en värld som väl mer har varit till smärta än till glädje för min del. Sen var det en annan scen också när August Strindberg står på en trappa utanför ett slott i Schweiz och riktar en pistol mot sin egen tinning och säger till Siri att erkänna att du har varit otrogen. Annars så skjuter jag mig. Erkänn att du har varit otrogen.
Och den skräcken för att inte räcka till, att inte duga, att vara utbytbar, den kände jag omedelbart igen. Alltså. Hur kunde du känna igen det, 13 år? Hade du varit ihop med någon tjej då? Nej, men jag älskade ju oerhört. Det var en flicka som jag var oerhört kär i och som jag visste jag aldrig kunde få. Varför då? Därför att jag älskade henne. Aha. Så klok var jag. Direkt efteråt gick jag och lånade en Doris Svarsdal och Inferno. Och man kan ju föreställa sig de medelålders bibliotekariernas något för snopna ansiktsuttryck där jag konkade omkring med liksom Strindbergs samlade verk under armarna medan mina kompisar läste liksom Billy-böckerna och sånt där. Och vad skrev du för någonting där? Nej, jag skrev böcker om hur hemskt det var att vara gift. Och jag blev rätt influerad av Dear Old August, om man säger så. Men du måste... Nej, men det handlar mycket direkt om skräcken att inte räcka till, att inte duga. Och också om den här, om den omöjliga kärleken helt enkelt. Eftersom jag var jävligt blyg och jävligt osäker i den verkliga världen. Och sen har jag haft en del sådana upplevelser av konstens oerhörda kraft. Alltså. Som det var en annan gång också när jag låg bakom soffan och tjuvtittade på Ingmar Bergmans Smultronstället. Så är det ju den här fasansfulla mardrömmen som Victor Sjöström har när han går omkring en stad och det är sånt hela otäckt vitt ljus, liksom kallt ljus. Och klockan har inga visare och det är liksom alldeles tyst. Det är så jävla hemskt, men det är alldeles tyst. Alltså. Han går och tittar där liksom. Och plötsligt kommer det någon häst med någon vagn och så ligger det en likkista på vagnen. Så ramlar likkistan ner och locket går upp och det går Victor Sjöström och så tittar han ner och så ligger han själv i kistan. Och där ligger jag bakom soffan liksom och skiter på mig. Alltså. Jag blir så jävla rädd. Alltså. Och då känner man så oerhörd kraft konsten hade, vilken oerhörd kraft konsten kan ha. För jag hade mardrömmar i 10 år efter det. Alltså. Och jag är Ingmar Bergman evigt tacksam för de mardrömmarna. För det liksom gjorde att man fick den här känslan av att fan, det konst är så oerhört stark. Alltså. Då kan det förändra allt. Hur tror du de andra såg på dig då? Kompisarna? Ja, jag var jävligt konstig alltså. Mycket märklig figur. Men ändå, jag hade nog en jävla respekt med mig för att de förstod inte riktigt vad jag var ute efter och vad som var min drivkraft alltså. Men du gör inget intryck på mig på att ha varit någon ensamvarg och plugghäst och liksom... Sånt typ var det? Plugghäst var jag definitivt inte. Men jo, jag var väldigt ensam. Alltså. Jag höll mig för mig själv. Jag hade väl någon vän i perioder sådär. Alltså, när ensamheten blev för svår. Så. Men annars var det... Alltså, tonåren var ju en mardröm. Alltså. Pratade du mycket med dina föräldrar om sådana här saker när du var liten? Pratade inte med någon. Det var bara skrivmaskinen som gällde. Alltså. Jag fick en skrivmaskin av mamma och pappa när jag fyllde 14. Alltså. Sen var det ju ingen ro hemma. Det var ju ständigt bankande på den där Olympian som jag hade i 15 år sedan. Som jag nästan saknade mer än min första kärlek när den gick sönder, när den havererade. Jag har den fortfarande någonstans i källaren som en trofé. Och för mig var det, alltså det var ju, för mig var det enda alternativet. Det var egentligen att ta livet av mig eller bli sinnessjuk eller bli författare. Liksom. Det var det enda sättet. Att handskas med det. Jag menar, jag provade att spela fotboll i flera år. Det var ju en stor passion liksom. Men alltså när de andra är... När man duschade efteråt och
du vet, man mätte längder och man pratade om brudar. Alltså då sprang jag, alltså då duschade jag fort som fan och sen tog jag mina Strindbergsböcker och sen sprang jag hem. Liksom. Alltså det var, man gjorde sina tappra försök att bli en del av en social gemenskap med människor i samma ålder och med samma intressen. Men det, liksom, det funkar aldrig riktigt. Så din inre upplevelse det var att du var livrädd och ensam? En oerhörd längtan efter kärlek, alltså, som jag tror alla människor har. En längtan efter tröst, liksom, att någon som såg en och som sa jag vet vem du är men jag tycker om dig ändå. Eftersom man själv visste vem man var och inte gillade sig så där jättemycket. Liksom. Och sen var jag väl också så som det alltid har varit för mig. Att om folk tycker om mig så kan jag inte se det. Eftersom jag inte har blicken där. Jag har den alltid åt ett annat håll. För det är så jobbigt att möta någon som tycker om en. Liksom. Det låter otroligt sjukt det här. Men det fanns en rädsla för det också. Alltså. En rädsla för att inte bli älskad och också en rädsla för att bli det. Vad gör man då? Vad händer då? Vad händer då om du ser att någon tycker om dig? Ja, men kärleken är ju den enda inre kraft som kan förstöra ditt liv. Vilket det förr eller senare ofta också gör. Men det är också den enda kraft som kan få dig att känna dig riktigt levande och riktigt vacker och att leva här och nu. Och det där är ju, det är ju för mig är kärlek det är en jordbävning, alltså det är en naturkatastrof, det är ett vulkanutbrott. Det är inget som du spiller lite här och lite där. Det är inget som du kan hantera eller ha kontroll över. Jag är så jävla trött på folk som har såna här halvårsförhållanden. Liksom, för att de måste ha någon för att de tycker om någon. Ja, hon är ju söt och jag är ju förälskad och sådär. Liksom. Jag menar, för mig, sådana förhållanden ger inte ett skit. För det är inte på riktigt. Och jag har också alltid känt att det ska vara på riktigt, annars skiter jag i det. För att är det inte på riktigt, är det inte den här hämningslösa passionen och kamratskapet, kärleken, då är det någonting du kan kontrollera och då kan du säga nej till och då gör jag det. Din första kontakt med kärleken, minns du det? På riktigt då? Ja, det var när jag gick i tredje ring. Då var det en tjej där som heter Nina som jag blev gränslöst förälskad i och vi blev ihop. Varför blev du kär i henne då? Därför att jag visste att jag inte kunde få henne. Det är liksom, kriterium nummer ett. Det är kriterium nummer ett, ja. Det räcker ofta med att veta att man inte kan få en kvinna för att man ska bli förälskad i henne. Hur var det när ni var tillsammans då? Nej, vi hade skitkul. Alltså, det var ju, man var 19 år och man älskade för första gången på riktigt. Det var ju storartat. Det var fantastiskt. Men sen så blev det ju att... Ja, vi var för olika helt enkelt, till slut. Och hon var väl mognare och insåg det. Jag bet mig fast som jag alltid gör. Om man lyckas få en tjej att förälska sig igen, då släpper man ogena greppet. Då kommer det ta 19 år till nästa, tänkte man ju, vätskrämd. Jag spikade upp mig själv på ett kors med huvudet neråt i 3 år efter det. Eftersom kraften var så stor liksom. Alltså det var en helt... Jag begrep det inte. Livet går vidare, men alltså det man insåg, det var ju som jag ofta pratar om. Att man aldrig ska ta varandra för givet, utan att det är ett lån. Alltså att man aldrig håller så, liksom, utan att man håller så. Så att man hela tiden är redo att när den andra vill gå så får man väl acceptera det. Liksom. Fast det är ju en utopi. Tror du att man kan bli kär många gånger? Ja, en gång till. Jag tror man alltid kan bli kär en gång till. Det är en väldigt tröst i det. Schablonbilden av en inte invandrarkille, för det är det ju inte, men du har en pappa som har invandrat Sverige. Men schablonbilden av en sån kille som kommer utifrån betongförort, det är ju att definitivt inte kommer att skapas någon författare. Nej. Av en sån grabb. Och dina föräldrar hade heller inga intellektuella jobb på något sätt. Nej. Pappa var...
Ja, farsan jobbar som vaktmästare då, men han har ju alltid läst mycket och alltid varit öppen för konst och filmer och sådär. Det var ju mycket musik hemma, mycket film. Både pappa och mamma gillar ju film. Farsan är ju en liten cineast. Så det var mycket liksom, man fick se Fellini och sådana där filmer som också gjorde oerhört intryck liksom. Så att det var i själva verket en oerhört stimulerande miljö hemma ja, hos dig? Ja, det var jävligt öppet och nyfiket om man säger så. Nej men alltså, sen så, det är så gott också att kunna gå emot den här schablonbilden. Alltså, jag menar, jag gjorde ju allt det där som de andra gjorde också när man var 13-14. Alltså, jag snattade med ena handen men sen hade jag liksom en dåres svarstål i den andra. Det brukar ju nästan alltid finnas någon slags revansch i botten på konstnärskap. Mm. Vad tror du att du gör revansch mot, eller för, eller vad det heter? Ja, mot allting alltså. Ja, men nej, men inte mot allting. Nej, men lokal, det, alltså, nej, det som jag gör, okej, men anledningen till att jag skriver som jag gör då, eller, det är ju att vi fick höra, alltså det som jag, att man fick höra när man växte upp i förorten liksom, att man inte var lika bra som alla andra. Att man inte dög. Att vissa lärare såg på en med ett oerhört förakt. Inte alla, sen fanns det hjältar alltså. Hjältelärare. Men alltså, vi kommer aldrig glömma en lärare vi hade som sa till oss att vi skulle bli socialfall hela högen. Och till en annan jävligt fin tjej att du är så jävla dum i huvudet så du kan lika gärna ta livet av dig. Alltså detta fick vi höra. Och får man höra det tillräckligt många gånger, det är klart man inser ju att man är en skit. Är det några som har trott på dig hela tiden ända från början? Ja, absolut. Jag hade bland annat en klassföreståndare i högstadiet som hette Marianne som alltid var en stor fan av det man gjorde. Jag kommer ihåg, jag blev ju väldigt politiskt intresserad så här också under 1980 under den här kärnkraftsomröstningen. Så jag började skriva en egen tidning. Som hette, vad fan heter det? Kampfront. Den hade som mest en upplaga på 13 ex. Varav min klassföreståndare Marianne då var en av de hängivna prenumeranterna. Nej, men hon trodde på henne. Så hon såg ju min begåvning och min eld. Liksom. Att det var det jag ville göra. Och dina föräldrar? Ja, de har alltid tro på dina drömmar och liksom varit parollen. Men jag kommer ihåg när jag gick i nian var jag så fruktansvärt trött på skolan. Alltså. Så att då hade jag planer på att söka in på verkstadsteknisk linje. Med denna kropp. Jag menar, kolla denna bibliotekaries anatomi liksom. Det är ju för fan Mr. Bean på SKF. Det hade inte funkat. Men jag var så trött på skolan så jag tänkte att då får jag jobb och sen får jag pengar med en gång och kan flytta hemifrån. Och då liksom kommer pappa till skolan och så kommer min klassföreståndare Marianne Kålström och trycker upp mig mot väggen. Liksom. Du ska fan inte börja på SKF, idiot. Du ska gå humanistisk linje och bli författare. Och sen hade man 2 timmar av riktig mangling där. Och det är jag ju otroligt tacksam för. Alltså, för jag var så trött på skiten. Alltså. Och det man behöver sådana, alltså det man lär sig av en sån grej är ju att människor tror på en och sätter förväntningar på en. Och då vill man gärna motsvara dem. Eller göra tvärtom, bryta dem. Men alltså att det ändå finns något, ett motstånd så. Det är nog jävligt viktigt tror jag. Vilka har det gått bra för som gick i din klass? Nej, jag träffade en klasskamrat faktiskt. Som var väldigt charmig, fast inte riktigt visste kanske var de gränserna går, om man säger så. Jag kommer ihåg att jag skulle sova över hos honom en gång när vi gick i sjuan och han började skjuta på mig med luftgevär. Det är liksom, det är väl att gå över gränsen lite kanske. Men alltså han var jävligt charmig och jävligt rolig typ. Alltså för något halvår sedan så träffade jag honom på en krog. Och då sa han det att, jag tror faktiskt Peter att de enda som i vår klass som blev det de ville, det är du och jag. För du blev författare och jag blev gangster. Och han såg jätteharmonisk ut. Han fick också sina drömmar uppfyllda. Mm.
Så att, vad tror du den stora skillnaden är mellan dig som har uppfyllt dina drömmar och som det har gått bra för och alla de andra som inte gick bra för? Som har samma, ytligt sett, ja, samma bakgrund. Jag vet inte om det har gått så bra för mig. Man är en ganska suspekt figur, eller? Är du? Jag vet inte. I vems ögon är du suspekt? Ja, många ser ju en, vad fan, författare är inget riktigt yrke liksom. Man är ju en drönare. Sitter här på sitt rum och fantiserar liksom. Men min barndomskamrat Tony liksom, han jobbar som plåtslagare. Han jobbar liksom. Han har gigantiska händer och när han har jobbat så gör det ont i kroppen. Det är liksom, det är riktigt arbete. Då har man liksom på något sätt gjort något bestående. Ja, men det är väl ofta så. Men han har inte såna här fina priser på väggarna som du har hemma. Nej, men han har ett jävla fint tak på sin villa. Detta att du i princip har tapetserat med Morrissey, vad beror det på? Ja, jag tycker Morrissey är en gigantisk stor tröstare och konstnär. Det var runt 89 som jag mådde jävligt dåligt av massor med olika anledningar. Och praktiskt taget stod här inne i rummet på pallen och skulle hänga mig i taklampan där. Och under tiden så gick en skiva som heter Viva Hate. Och så kom jag fram till den femte låten som heter Angel, Down We Go Together. Som handlar om, alltså den låten Morrissey sjunger till en förtvivlad människa att inte ta sitt liv. Och då kände jag att jag tänker leva ändå, trots att det gjorde jävligt ont då. Angel, don't take your life. Some people have got no pride. They do not understand the urgency of life. But I love you more than life. Jag såg henne på en spårvagn på väg hem från en punkspelning. Och så fort hon tittade på mig så visste jag liksom att det här är mitt livs största kärlek och henne ska jag ha. Och då, ja, men hon hade pojkvän och sådär, men det var ju bara flötta på dig. Gå bort, ta din medelmåttiga jävla så kallade kärlek och dra dig åt en tjänst liksom. Dig ska jag ha, Lina liksom. Va, men Lina, hur såg Lina ut då? Ja, det var ju Guds gåva till mig. Nej, hon var typ 25 centimeter längre än mig, hon var blond. Lite stor, vacker näsa, stor mun. Ett jävligt ärligt, naket och öppet ansikte. Det var liksom det första jag märkte. Men hur gick det till? Du ser en tjej på spårvagnen, ja, och bestämmer dig, henne ska jag ha. Absolut. Du visste inte vem det var, vad hon hette, vad hon bodde ingenting. Jo, jag visste vem det var, för min bror var bekant med henne. Okej. Okay. Så hur bär man sig åt då? Hur man bär sig åt? Jo, man ser till att hamna på samma fest som hon ska gå på nästa fredag. Och så hamnar man på den festen. Och så har man tur att hennes pojkvän inte är där, så att man fokuserar och liksom öppnar sitt hjärta på vid gavel och ger allt man har liksom. Bara visa vem man är och hoppas att det ska hålla hela vägen. Och ser hennes något konfunderade ögon när hon går hem. Och man vet att man har satt igång något i hjärtat. Och sen går på nästa fest där hon sitter med sin pojkvän. Och man går dit fast man vet att man kommer slå sönder allting alltså. Men man gör det. Alltså, jag visste när jag gick till den festen att det kommer göra så jävla ont i mig. Alltså, det här är ju, jag borde ju stanna hemma. Och ändå så var jag så jävla lycklig när jag gick dit. För jag visste att det skulle göra ont. Jag visste liksom. Jag kände att jag levde för första gången på många år. Och sen kom ju det stora ögonblicket då när jag lyckades övertyga dem, det här paret, Lina och hennes pojkvän, att gå på en diktuppläsning som Marcus och jag skulle ha på Café Hängmattan här i Göteborg. Det var liksom 150 pers, det var smockat med folk. Och då hade jag skrivit en dikt liksom, vars första mening börjar med heter. Och då satt Lina och höll sin pojkvän i handen snett till vänster om mig. Och första meningen är, du finns. Jag visste det hela tiden. Och då ser jag hur hon släpper pojkvännens hand. Och hur liksom hela hennes ansikte bara
blir helt naket liksom. Och då visste jag liksom att nu är det dags att börja älska igen på riktigt. Det var fantastiskt. Men just när jag ser hur hon släpper hans hand, och då ser man också kärleken, fy fan vad obarmhärtig den är liksom. Den här killen älskade henne säkert på sitt sätt alltså. Men ändå, när hon vände sig bort från honom mot mig, det är så jävla underbart för mig, men så det måste ha varit fasansfullt för honom. Och det har man ju varit med om själv sen, när någon man älskar, eller när man själv tvingas släppa handen liksom. När en kvinna bestämmer sig för att lämna en man, så blir hon oerhört målmedveten och jävligt kylig och jävligt, alltså hon genomför ett projekt. Och hon gör det jävligt proffsigt och jävligt snabbt och jävligt antiseptiskt, kliniskt. Hon hugger av. Och det är ju liksom ingen, det är ju inget att förundras över att när förhållanden går i tur, så är det ju ofta männen som hamnar i sexuell misär, i ensamhet, går ner sig i någon slags jävla stum förtvivlan alltså. Och det är ju för att vi inte har fått några instrument att handskas med sådana känslor alltså. Vi har inget språk för det. Men menar du att kvinnor... Eller många har det väl, kanske inte. Men alltså, jag menar, jag tycker att kvinnan är den som väljer alltså. Så är det. Hon väljer den man som ska älska henne. Så att som man är man ett offer för kvinnors nycker och kvinnors blickar? Jag tror att män är mer maktlösa eller mer hjälplösa än vad de tror. Jag tror killar tror att de har kontrollen. Alltså. Men jag tror inte det fungerar så. Så att vi lever i ett patriarkaliskt samhälle. Vi lever i ett samhälle som på det stora hela, där det ändå är män som bestämmer. Men du menar att i själva verket så, när det gäller det kanske allra mest grundläggande, så är det kvinnorna? Jag tycker kvinnan ofta är starkare i ett kärleksförhållande. Det är som jag ser runt omkring mig. Killen anpassar sig rätt snabbt alltså. Och vad drar du för slutsats av det? Jag drar inga slutsatser av det. Det bara är så. Kvinnor är starkare, punkt. Jag tror kvinnor kan det här med, ja, de är mycket mer medvetna om vad de går in i när de går in i en relation tror jag. Och killar blir alltså, så när jag ser mina kompisar som är jävligt bestämda och sådär, alltså de alla blir små toffelhjältar. Jag tänkte just det, när man är i 30-årsåldern, vad är liksom grejen då? Vad är det man våndas över mest då? Vad innebär 30-årskrisen? Ja, 30-årskrisen för mig, det är ju när folk säger så här. Eller när man kallar, alltså jag har väldigt svårt för. Ja, det känns så märkligt när folk kallar mig för man. Alltså när man är över 30 då ska man ju vara man med allt vad det innebär. Man ska ha liksom, man ska ha 14 par kalsonger och man ska ha rena strumpor och man ska ha kavaj och kunna föra sig och veta vad man vill och man ska kunna umgås med det andra könet och vara en bra representant för sin del av mänskligheten. Och jag känner att jag är ingenting utav allt det där liksom. Jag är 33 och ett par strumpor, för jag kan liksom inte förmå mig till att gå in på Hennes & Mauritz och köpa mig sexpack strumpor liksom. För att? Därför det är så tråkigt, det är så trist bara. Eller jag är så jävla ointresserad. Och jag gillar den här känslan, alltså jag på något sätt så är jag fortfarande, jag känner att jag fortfarande är den där nyfikna, vätskrämda 13-åringen alltså, som tittar ut på tjejerna och tittar ut på världen och undrar hur fan ska det gå? Det är ju rätt spännande alltså. Men du känner inga så här att du borde ha familj och borde vara stadgad? Nej. Jag har en dotter som jag har delad vårdnad och när jag har henne så då får man ju, då lär hon en hur man ska leva vuxen. Det är en jävla tur. Vad är det för ring du har? Det här är, det är min brors ring som jag har stulit av honom. Mm-hmm. Varför då? Det är för att han är så fåfäng. Det är inte du som är det.
Nej, jag tyckte jag kunde få lite av hans charm. Är han charmigare än det? Han är jävligt charmig. Men han har ju det här, han vet ju vad man ska säga, vad man ska göra. Mm. Så ni är inte lika alls i den här ensamupplevelsen? Jo, det tror jag vi är, men han kan på ett annat sätt reglerna för hur man pratar och för sig. Liksom. Han har alltid varit jävligt populär hos tjejer. Och... Är inte det väldigt irriterande att ha en lillebror som vet hur man gör? Det har varit irriterande, ja. Men jag accepterar det. Det är dags för ett litet birrobreak här, brorsan, kom för fan. Yes. Det är ju inte direkt första gången vi är med i detta finkulturella program, eller hur? Det är inte fjärde gången du är här, är det inte det? Ja, de måste ha tagit fel på mig med Jarl Kulle, men jag vet inte. Men nu när Aschberg ska lägga ner sitt program, vad fan ska du och jag ta vägen då? Men vad ska vi göra nu? Vad ska vi ta vägen? Sådana som måste, dessutom, vi behöver ju sån här... Vi behöver tv för att finnas till. För att utan tv blir vi lika anonyma som riskun över ett bröllopspar. Och vi är de sista kulturella rabulisterna i landet. De sista rabulisterna i landet! Vad ska vi göra nu? Sen blev du en, vad Jonas Gardell kallade, en lallande åsiktsidiot i tv. Hur blir man det? Jag tyckte väl för det första inte att jag var en lallande åsiktsmaskin. För jag var väl med någon slags mupp. Riksmupp. Piff och puff i en person. Som alltid var ute efter att dra ner asgarv. Alltså. Och du blev inkallad för att du hade skrivit böcker och för att du var en ung, arg, kul. Ja, man var ju en drömgäst eftersom man hela tiden pratade i rubriker. Liksom. Jag menar, man var ju inte korkad, man visste ju vad man skulle säga för att få uppmärksamhet. Det är ju liksom, det är ju någon perverterad gåva man hade då, eller någon insikt i hur massmedia fungerar. Och då är det klart att man använder den om man tror att folk ska köpa ens böcker. Men till slut så känner man ju att det blir en sån oerhörd förnedring. Alltså. Alltså att jag kände att det där blev... Det blev en andlig självbefläckelse som gjorde att självrespekten försvann fullständigt. Och sen så fick det inte till följd att folk köpte böcker ändå. Och jag kände på något sätt att det jag ville syssla med, alltså mitt skrivande, tog skada av det. Liksom. Men sen började du alltså med det jobb som sen dess har varit din huvudsakliga sysselsättning, nämligen att skriva manus för film och tv. Ja. Hur kom det sen? Det var ju en Guds skickelse, en försyn. Det var någon som uppenbarade sig för det? Ja, det var faktiskt dramachefen på SVT i Göteborg, Gunnar Karlsson, som hade läst mina romaner då. Som inte är några större mästerverk får man väl ändå säga, men som kanske har sin charm. Men han upptäckte väl att jag hade en förmåga att skriva dialog då. Och då tog han väl en vild chansning och sammanförde mig med Agneta Fagerström Olsson då. Och vi kände att vi omedelbart hade samma humor, samma burleska syn på människor och på kärleken och livet och döden. Och då fick vi uppgiften att skriva något om det nya Sverige. Liksom. Och då skrev jag Hammarkullen. Eller Vi ses i Kaliningrad. Och när jag så började med detta, då hade jag ju aldrig skrivit manus förut. Så jag satt där vetskrämd liksom och tänkte, hur fan ska detta gå? Okej, jag har fått lite stålar för första gången i mitt liv. För att jag ska skriva något. Men nu kommer ju bluffen att avslöjas här. Alltså, med obarmhärtig klarsynthet. Alltså. Men sen efter 2-3 dagar så kände jag att det här kan jag. Det här är mitt språk. Det här är min... Det är ju den här filmen som jag pratat om som hela tiden har pågått inne i mitt huvud, i mitt hjärta. Och här kunde jag plötsligt skriva ner den. Så att det var en uppenbarelse. Och jag har aldrig varit så lycklig i mitt liv... Alltså det var en förälskelse. Det var som att träffa en stor kärlek. En vacker kvinna. Som bara låg där liksom med tangentbordet öppet och väntade på en. Det var en stor uppenbarelse. Och den kärlekshistorien har hållit bättre än de du har haft med kvinnor? Absolut. Den är fullständigt ömsesidig. Massagestav i en frigid kvinnas byrålåda. Va, kan du tänka dig det? Va? Det kan du, va? Ligga där. 50 år.
inte bli använd. Du känner hur batterierna börjar läcka. Åh, min satan. Vilken jävla öde. Det är som att missa tåget. Ni är redan inne på er tredje film nu. Och den andra som inte har haft premiär än, den heter Knockout. Ja. Enligt vad jag har läst så skickade Agneta Fagerström och Jan Olsson bara upp dig i Norrbotten och sa och runt och hitta en historia. Jag åkte med en fotograf och så åkte vi runt i Kiruna, Gällivare, Tromsö, Rovaniemi och senare åkte vi upp till Murmansk då. Vad tyckte du? Ja, jag blev otroligt fascinerad av både människorna och atmosfären där uppe, miljön alltså. Det fanns en sån kärvighet liksom som var jävligt häftig och det fanns en sån känsla av att inte bli imponerad om något som kommer söder om Luleå liksom. Jag tyckte det var jävligt häftigt alltså. Men ja, då kom jag på den här historien rätt fort om den här boxaren alltså. Vad tror du den dök upp ifrån då? Den dök upp faktiskt därför att jag i Gällivare såg Lillen Eklund spela på en krog. Han spelade något som heter Bluegrass. Och publiken där var väl kanske inte så uppskattande som Lillen Eklund hade hoppats. Och då kände jag en sån jävla... Alltså jag kände den här sorgen över hur snabbt det kan gå utför alltså. Och vad kändisskapet eller att ha varit någon i andras ögon istället för inför sina egna ögon. Alltså när man har varit något i någon andras ögon och det tas ifrån en. Vem är man då inför sig själv? Fan, jag börjar nästan tro att fogden har stängt igen alltihop. Det är ingen fara. Jag har skrivit över det på syrpa. Okay. I must go now. I have some things to do. See you tomorrow. Tomorrow. Always protect your liver. För att du blir med den där jävla idioten. Vad är för fan som att sitta med Heinrich Himmler i baksätet? Håll dig borta från honom, Anders. Det säger jag bara. Och du håller käft, din jävel. Passa dig för henne. Hon är långsikt ut av helvete. Hej, kom nu. Vi går ner till baren. Och tar oss några super, va? Vad fan ranta på. Har du kvar baren i källaren? Ja, fy fan. Jag måste gömma upp för länsman. Hammarkullen, Knockout, Det nya landet och den första zigenaren i rymden som kommer så småningom. Det de har gemensamt är att de alla på ett eller annat sätt handlar om främlingskap, utanförskap, invandrare. Är det en slump eller är det någonting som du har bestämt dig för att... Det du jag tror att det har blivit en nödvändighet, att det har blivit så för att det är den världen jag vill skildra. Det är precis utanförskap, hemlöshet, en slags hemlöshet inför sig själv. Och att det har handlat om invandrare, alltså, mycket det är också för att det är en väldigt tydlig bild av att vara utanför, att vara hemlös, men kanske ändå vara hemma i sig själv. Så att jag tror, jag menar, i Det nya landet som jag har skrivit ihop med Lukas Moodysson som kommer på tv i Sveriges Television i mars. Där handlar det om två flyktingar som rymmer från en flyktingförläggning. Sverige! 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 Ja, vad gör du? Du är en gud! Det är gud! Nu är du lugn! Jag måste skrika! Jag älskar detta landet! Varför är du glad? Detta jävla landet är bara skit! Nej. Sverige är bra. I mitt land, ingen mat. Alla skjuter. Alla rädda, alla döda. Sverige är fri. Mycket annorlunda. Mycket mat, det är fint, det är rent. Ingen dödar, ingen hatar. Ingen hatar, ingen älskar. För människorna i Sverige har inga känslor. Alla är tysta. Säger ingenting. Maten smakar ingenting, bara jävla potatis. Potatis gott. Potatis är gott och... Potatis gott. Potatismos, mycket gott.
Du skriver ju krönikor i Göteborgstidningen en gång i veckan. En gång skrev du så här: jag har levt ensam i över 3 år vid det här laget, mer eller mindre i celibat. Älskat på riktigt har jag inte gjort på 6 år. Du verkar ha en väldigt strikt syn på det här med kärlek. Man ska inte slafsa bort sig. Nej. Allting i vår... Alltså vi har ju en stor avgud idag och det är sex. Det är alltså, vi lever i Babylons tidevarv, vi lever liksom i Sodom och Gomorra. Och sex är på något sätt människors sista hävstång till någon slags dröm och någon jävla lycka. För mig känns det som att allting går ut på att man ska använda folk till att ta något istället för att ge något. Och därför tycker jag hela den här sexualiserade kulturen är för mig, det är en styggelse alltså. Men är det inte bra att vi äntligen har blivit av med den här gammaldags strikta moralen? Jo, absolut. Där folk hade... Vi älskar med vem du vill. Men jag menar, vad fick vi istället? Jo, vi fick en sexualmisär. Där alla ligger med alla utan hämningar och där allt är tillåtet. Och där sexualspalter och sexrådgivare säger att allting är okej. Det finns inga, det finns ingenting som är, som, vad ska man säga? Det finns ingenting som inte är tillåtet. Och det enda som aldrig nämns på riktigt är ömhet, det är kärlek. Det är inte viktigt längre liksom, utan det är allt det andra. Vad fan, när man är 15, de har ju sett rubbet liksom. Är inte det skönt, jo, att vara tonåring och att det är rätt okej att vilja ha sex? Men är det okej? Men alltså, är det okej, undrar man idag? Jag tror inte att det funkar så. Alltså idag vräks det ut så jävla mycket sex och alla tror ju att man ska ha det ohämmat hela tiden på alla möjliga sätt. Man kollar hur många tjejer som säger att de känner sig tvingade att göra saker som de inte vill. Och så läser de i sina egna tidningar som ska stå på deras sida. Att så här gör du när du suger av en kille eller bla bla bla. Samtidigt som de har lite radikala alibi när de skriver att gör ingenting du inte själv vill. Och så denna oerhörda, vad ska man säga, denna oerhörda invasion. Och människors hjärtan och liv. Jag tror folk är skitförvirrade alltså. Och så ska man leva upp till den här myten om den aktiva, sexualaktiva, lyckliga människan som tar för sig av livets goda. Vad fan är det liksom? Om man inte har en vän, en kamrat, någon man älskar, då är det meningslöst för mig liksom. Jag menar romantik, om man säger att man är romantiker, då är man ju en jävla patetisk jävel alltså. Det finns ju inte längre. Att man ska... Jag menar när... Förr såg man någons nyckelben och liksom kunde... Det är därför jag också, jag älskar ju hösten liksom. När tjejerna under hela sommaren har gått halvnakna. Vilket också är vackert i sig. Men jag menar på hösten när de börjar svepa stora kjolar omkring sig och såna här tjocka tröjor. Och man får liksom bara ana detta vackra väsen som går förbi. Alltså det tycker jag är sensuellt. Det tycker jag är vackert. Det gör mig otroligt upphetsad och glad och känner hur hormonerna börjar pumpa liksom. Men att se liksom folk kasta upp allting så här, alltså det är snyggt. Alltså jag tycker inte det. Alltså. Det kanske låter som någon jävla trubbadur från 1500-talet, men då får jag väl göra det då. Vad fyller du för behov hos dig det här att du måste blotta dina åsikter och dig inför offentligheten? Fan, det lät ju otroligt fult. Det lät ju nästan obscent. Jag tror vi ska avsluta det här. Jag kan inte få det. Det lät ju som om det var något helt skamlöst jag höll på med. Och det kanske är det jag gör. Det är det som är konstnärens uppgift. Det är att vara totalt skamlöst. Det är precis vad Strindberg skrev när han skrev till Werner von Heidenstam. Ett ord innan du blir författare. Det är det mest skamlösa, oförskämda yrket du kan välja. För du måste vara som en vampyr. Du måste suga ditt eget, dina närmaste, dina käras blod. Usch! Och gör du det inte, så är du inte författare. Och detta gjorde Strindberg med fullständig briljans och fullständigt mod. Och därför är han den största författaren genom alla tider. I alla länder? Han och Marcel Proust. Själv försöker man jaga in på en god tredjeplats, men man spelar väl fortfarande korpsserien. Men man har ju några år på sig. Så visst, det kanske är helt skamlöst. Som det lät som om du ville få det till.